In today's episode of Railers Play, Future of Engineering Students. What matters to engineering students today? How can companies approach engineering students? And what does the future hold? Stick around for this interview to learn more. Varje år så tar mellan 4 000 och 5 000 civilingenjörer examen i Sverige. Det är många kan tyckas, men det räcker faktiskt inte. För mitt i den största omställningen i modern tid så är behovet av teknisk kompetens enormt runt om i Sverige. Så hur lockar vi fler till utbildningar som KTH eller Chalmers och andra tekniska lärosäten? En viktig fråga. En annan, just nu så slåss företagen om framtidens hjärnor och nyutexaminerade ingenjörer har guldläge att välja och vraka bland jobben. Men vad är egentligen det som avgör var de vill jobba? Vad värderar de mest och hur ska bolag i omställningsbranschen tänka för att vara relevanta? En som jag tror har mycket koll på de här frågorna, det är Gustav Helt som är kodförande för Tekniska högskolans studentkår här i Stockholm. Varmt välkommen till Railers Play, Gustav. Tack så mycket. Hur står det till? Men det står bra till. Ja, kul att träffa dig. Ja. Du, innan vi börjar komma in på de där spännande frågorna som jag sa i inledningen här, för det är ju onekligen rätt mycket sådana spännande frågor, så får du berätta om dig själv och din roll som kårordförande. Ja, precis som du sa då. Jag är kårordförande vid Tekniska högskolans studentkår. Hör till borta vid KTH då. I Stockholm, för de som inte är härifrån. I Stockholm, exakt, precis. Ja. Och jag, som vanligtvis pluggar jag på KTH, pluggar till civilingenjör och lärare. Men just nu har jag tagit uppehåll då ett år och jobbar heltid egentligen med att driva kåren. Tillsammans med, vi är 11 stycken studenter som gör det här på heltid. Samtidigt har vi lite personal. Ett stort kårhus, vi omsätter ungefär 40-50 miljoner om året. Så det är en ganska stor organisation faktiskt. Så ni driver mer eller mindre ett företag under det här året då? Eller? Det skulle man kunna säga också. Ja, det är en otrolig erfarenhet. Så är det ju. Och vårt främsta uppdrag är ju att försäkra en god studietid, fritid men också framtid för studenterna vid KTH. Och för att kunna jobba med det då så har du tagit ett sabbatsår, kan man säga? Från studenten. Ungefär så. Ett sabbatsår. Ja. Och är det kul, hoppas jag, eller tror jag? Ja, det är fantastiskt kul. Ja. Jag tror att många har säkert hört talas om KTH, Kungliga Tekniska högskolan, och Chalmers, ett annat känt lärosäten och sådär. Men för de som inte vet då, vad är KTH? Vad gör ni? KTH är ett väldigt stort universitet då, som ligger till i Stockholm, och det är egentligen den största utbildaren i tekniska utbildningar i Sverige. Har ungefär 20 stycken civilingenjörsprogram, utbildar även arkitekter och högskoleingenjörer också. Det finns en ganska stor bredd på utbildningarna, det finns ganska forskningstungt lärosäte också. Det är väl den korta summeringen liksom. Det finns också mycket samarbeten med olika företag. Det finns också finns något som heter KTH Innovation som hjälper och driver startup-verksamheter tillsammans med studenter. KTH ser ju att det är väldigt viktigt att vara både forskningsnära men också nära till arbetslivet för de studenter som sen också kommer ut i arbetslivet. Gustav, jag målade upp en ganska positiv bild för er då innan vi började prata här. Och jag menar att utbilda sig till civilingenjör idag, mitt i den största omställningen i samhället får man nästan säga. Alltså, det måste kännas ganska bra. Jo, men absolut. Det är ju jättekul att få vara så, om man ska säga, eftersökt. Liksom. Det är jättekul. Och det är ju, känns ju som en bra trygghet också sen när man kommer ut i arbetslivet. Att det går att välja och vraka egentligen. Men alltså, känner ni det idag när ni under studietiden att det finns ett sug efter er? Känner ni er liksom behövda och eftersökta, om man säger så? Alltså jag tror, det beror ju säkert på individ till individ och utbildning till utbildning såklart. Men absolut skulle jag säga att det finns ju absolut ivriga företag som gärna vill komma och träffa oss studenter. Och det är väldigt kul. Vi har ju olika arbetsmarknadsmässor. Armada är en sån till exempel. Vi har ungefär 120 företag om året som kommer och träffar oss studenter. Det finns massa andra samarbeten vi har med näringslivet egentligen. För att, Så du skulle inte säga att det finns någon större oro bland civilingenjörsstudenter, i alla fall inte de du träffar idag, över att komma ut på arbetslivet och få jobb eller inte, utan det tar man nästan för givet liksom, eller? Jag tror det som kan vara är väl i så fall att det finns utbildningar som konkurrerar med varandra liksom. Vi har till exempel, det finns ju både utbildningar i medieteknik och det finns utbildning i datateknik och informationsteknik. Att liksom få kunna prägla ut sig och verkligen visa vad varje enskilt program har att erbjuda och varje utbildning har att erbjuda. Det kan ju vara en utmaning, men jag tror egentligen att
behovet av civilingenjörer finns ju där. Och vi liksom, alltså KTH fyller 200 år här om 2 år. Jag ser ju att KTH kommer finnas kvar om 200 år till också. Det tror jag också faktiskt. Ja. Men du, vilka frågor skulle du säga är viktiga för studenter med er inriktning idag? Ja, det är en jättebra fråga. Det är ju, jag tror att liksom omställningen är en sån väldigt viktig fråga. Alltså, vi är ju liksom relativt unga. Vi kommer ju liksom, alltså om inte mycket förändring sker inom snar framtid så kommer ju vi vara den generationen som får liksom ta smällen av mycket av det. Så det tror jag är en väldigt sån viktig fråga. Och jag tror även andra frågor har seglat upp ganska nyligen. Alltså vi har till exempel ekonomi, liksom är en sån sak som många studenter liksom strugglar med. Liksom. Speciellt i Stockholmsområdet. Ja. Men också nu försvaret till exempel, säkerheten. Hur ser vi på det? Jag tror det finns ett stort intresse för civilingenjörer också att jobba inom den sektorn. Det pratas ju mycket i alla fall från arbetsgivarhåll idag, liksom att många studenter idag är purpose-driven, alltså det vill säga att man drivs av någonting, man vill komma ut och göra skillnad och så vidare. Känner du igen den bilden? Jo men absolut, det skulle jag säga. Och jag tror den har nog blivit starkare i och med att det har blivit ett mer osäkert läge i omvärlden. Det skulle jag nog absolut säga. Och jag tror nog också att samma sak, vi har liksom studenter som verkligen brinner för olika klimatfrågor, säkerhetsfrågor. Men jag tror det är väldigt mycket från individ till individ också. Min spaning som jag skulle säga är väl kanske att de som har varit purpose-driven tidigare kommer också har nog blivit det mer och mer nästan kanske. Att de som väl bryr sig väldigt mycket och är väldigt principfasta, de har nog kanske blivit ännu mer principfasta när det har också blivit när vi lever i en ny omvärld helt enkelt. Sen ska man inte underskatta löneläget också i och med att, som sagt, tuff ekonomi för många studenter också. Man kommer ut med stora studieskulder och sådär. Ja, man ska ju inte ut och jobba gratis bara för att man är purpose-driven. Exakt, precis. Nej. Då har jag fattat rätt. Exakt så. Ja. Men du, Gustav, jag tänker, hur tycker du att vi då, för alltså Railers är ju ett företag av hur många som helst i omställningsbranschen, vi är teknikkonsultföretag, men om man tänker, hur tycker du att vi som företag ska agera under er studietid? Men det är en jättebra fråga. Och jag tror det handlar mycket om att träffa studenterna där de är och på deras krav. Jag tror det handlar mycket om att, som jag nämnde förut, dyka upp på arbetsmarknadsmässor och liksom träffa studenterna. Men jag tror också att det finns en vikt av att vara nära studenterna även i själva utbildningen. Det vi ser idag är att KTH men också andra lärosäten har ju samarbeten där man jobbar nära företag i vissa kurser och kurstillfällen och i utbildningen i stort. När man får det här företagsnära och det här autentiska lärandet så att man också får de verktygen när man kommer ut i arbetslivet. Jag tror det är en jätteviktig insats som många företag kan göra. Så prata med studentkåren, absolut. Vi är absolut en möjlighet att komma in med studenterna, men också vara med och höja kvaliteten på utbildningarna. Liksom. För jag tror att det är en otroligt viktig insats som företagen kan ha. Ja. Men då, alltså, vilka krav ställer ni då på potentiella arbetsgivare då? Men det är ju en jättebra fråga. Man ska ju också komma ihåg att många av våra medlemmar och studenter är ju med i facket och kan ställa krav därigenom. Men sen har vi ju också, jag tror att kompetensutveckling är en sån viktig fråga. Ett tråkigt faktum är ju att högre utbildning är lite underfinansierad idag, eller ganska grovt underfinansierad. Så jag tror att många studenter kommer ut i arbetslivet och känner kanske inte att de är har alla verktyg i lådan som de skulle vilja ha. Så det är en sån jätteviktig insats tror jag. Men jag tror också att, att skapa det här kollegiet tror jag är jätteviktigt för många studenter som kommer ut idag. Speciellt när man har kanske varit en del av studentlivet eller haft ett tajt plugggäng. Att man känner att man vill fortfarande hitta någon ny krets som man kan arbeta med och som känns meningsfullt. Men jag tror också som du säger där med purpose-driven att såklart, studenter är ju ingen monolith så att säga. Det finns ju såklart många individer, men jag tror att också finnas där och kunna möta de värderingar som många studenter har idag kanske. Ja, men det är ju det är intressant. Det är bra information också för oss att veta hur vi ska agera. För jag menar, vi vill ju också, eller det vill väl alla företag vara en attraktiv kandidat så att säga. Exakt, så att, men det är bra. Tack för tipsen. Men du, vi är ju mitt uppe i den här gigantiska omställningen och jag sa inledningsvis att 4 000 till 5 000 civilingenjörer går ut då varje år på marknaden. Men att det behövs fler. Vad tror du krävs för att få fler att välja att plugga till civilingenjör?
Jättebra fråga. Alltså, regeringen gör ju själva liksom satsningar på det här. Det kom ju en STEM-strategi för några veckor sedan till exempel, där de vill höja antalet civilingenjörsstudenter och locka in fler tjejer också som ska plugga. Ja, för det är också en viktig fråga, för fler tjejer att välja. Exakt, traditionellt sett ganska mansdominerat Exakt, yrke. Ja. Och så breddad rekrytering är en sån jätteviktig fråga där också. Och där tror jag att man behöver liksom synliggöra mer vad arbetet innebär också, och möjligheten att bidra, som du säger, till omställningen eller till andra viktiga saker som betyder någonting för de här personerna. Men jag tror också att man behöver, om man bara vill locka fler till utbildningen också, då tror jag att man behöver kanske gå ner i åldrarna också. Du väcker ju teknikintresset tidigare än kanske när någon väljer att börja plugga på KTH. Det handlar ju kanske om när de ska välja gymnasium, eller kanske ännu tidigare, när de liksom hittar något intresse inom teknikområdet. För att, som du var inne på tidigare i intervjun, så är liksom civilingenjör, det är ju inte bara ett spår. Det finns ju många spår inom civilingenjörsspåret, så att säga. Så det finns, Men du, alltså, samtidigt som det liksom är guldläge för er då att komma ut på arbetsmarknaden, så är det ju ett dramatiskt läge i världen nu. Det är ekonomisk osäkerhet, politisk, det är polarisering, det är mycket annat, och det är tullar och jag vet inte vad jag ska säga. och det kommer vara enorma satsningar på försvaret och så vidare. Tror du att det kommer liksom att påverka omställning och hållbarhetsarbetet negativt? Det finns väl kanske en risk för det, men jag tror ju att, eller jag litar på liksom ingenjörers kompetens lite. Alltså när man utbildar en ingenjör så utbildar man ju i grunden en problemlösare. Och att tackla de här tuffa problemen där vi kanske har stora intressekonflikter, vilket vi redan har i omställningen till exempel. Det tror inte jag är en omöjlig uppgift för framtidens ingenjörer heller. Men upprustningen då, det skapar ju också möjlighet. Alltså det kommer ju läggas enorma pengar på upprustning under lång tid framöver, och det skapar ju möjlighet i den typen av, alltså i försvarsindustrin också. Exakt. Alltså, hur ser du på det? Att den liksom, ser du det som en möjlighet till att komma ut och jobba? Eller, alltså... Jo, men absolut, så är det ju. Och där ska man ju också, det finns många som jag känner till som tycker det är väldigt viktigt att också arbeta inom säkerhetsfrågorna och skapa en tryggare gemenskap. Sen är det såklart individmässigt. Liksom. Vissa tycker det är kanske jätteviktigt och intressant att jobba i försvaret, andra inte. Men jag tror verkligen att det är absolut en möjlighet också. Och jag tror väl på att vi som framtidens ingenjörer kan också hitta de här synergierna. Liksom. För att också dels kanske rusta upp försvaret och skapa en tryggare och säkrare omvärld, men också att fortsätta jobba med hållbarheten och hitta liksom vart vi kan boosta båda utvecklingarna. Det ena behöver inte utesluta det andra. Exakt. Så att säga då. Men anledningen till att jag frågar lite är det också att det har ju svängt otroligt mycket i synen på försvarsindustrin, så att säga. Bara för något år sedan när banker och fonder handlade inte med inom, och det var inte så fint att jobba inom den branschen, så att säga. Idag ser vi ju en helt annan historia, så att säga. Men verkligen. Och det har ju skett på rekordkort tid, och det beror ju mycket på Rysslands invasion av Ukraina helt enkelt då. Ja. Så att, men jag tycker det är intressant. Men du, om man är blivande student eller om man känner för att man kan fundera på att söka sig åt civilingenjörshållet, om man tittar på den här intervjun då. Vilka råd har du? Jättebra fråga. Det finns flera saker, men om jag ska nöja mig med ett konkret tips, så är det väl engagera dig. Sök dig också till sakerna som ligger utanför din utbildning. Jag tycker det finns ett ganska fint citat där som jag fick höra från en annan studentkår, det är att universitetet utbildar tjänstemannen, men studentlivet, det utbildar samhällsmedborgaren. Och jag tror liksom att som jag berättade tidigare också om, att de möjligheterna jag får med att nästan driva ett företag, liksom, att man får otroliga möjligheter, träffa företag, får kanske ett mentorskap eller andra häftiga möjligheter och coola erfarenheter. Då tror jag att man ska också satsa på att utbildningen är väldigt viktig, men se till också att engagera dig. Jag tror det är jätteviktigt. Ja, spännande. Du, när kommer du själv ut i arbetsmarknaden? Det blir väl om ungefär ett år då. När jag återupptar mina studier också. Och det ser du fram emot? Jajamän. Du Gustav, det var väldigt trevligt att träffa dig och lärorikt för mig och för oss också att höra vad som pågår i hjärnan på en blivande civilingenjör. Lycka till med sista tiden av kårordförandeskapet och även i livet. Tack så mycket. Och välkommen tillbaka, ska jag säga också. Och
Kul att ni tittade på intervjun, och tips till er också, om det är så att du hellre vill liksom lyssna på en sån här intervju och titta på den på Railers Play, så finns vi som poddform också, poddformat, och då heter vi Nytänkarna och finns bland annat på Spotify. Nytänkarna heter vi där och finns bland annat på Spotify då. Så det kan ju vara ett bra alternativ för dig då som kanske inte vill titta på intervjun utan bara lyssna. Hörni, tack snälla för att ni var med. Håll utkik för fler spännande intervjuer. Hej då!